Visste du att ett vin kan både smaka och dofta jordgubb? Eh, jo, då, det kan det göra. I synnerhet ett rött vin. Och Egentligen kan ganska många röda viner smaka det här. Eh, har vi en dröja som heter Pinot Noir, då är det ju alltid så att den smakar och doftar jordgubb. Och det här är någonting som vi gillar därför att eh, doften är ju väldigt fräsch, den är frisk och vi tycker om den i Sverige därför att vi gillar, eller snarare vi älskar, våra svenska jordgubbar. Sent mognande jordgubbar som har en väldigt hög smakintensitet. När man ju vin på Pinot Noir då befinner man sig gärna i Bourgogne i norra Frankrike, eller nordöstra Frankrike snarare. Det är ett kallt område, det är svalt för druvorna. Men det här är väldigt bra därför att druvorna behöver den här svalkan för att få en fin syra för balansens skull. Pinot noir är annars en ganska lurig druva. Den odlas förvisso runt om i hela världen men det är inte alla som riktigt hanterar den för det gäller att hitta just den här balansen. Man brukar säga att den är i och för sig väldigt lättodlad men sen när det kommer till själva vintillverkningen då blir det betydligt svårare. Alla vinmakare som hanterar Pinot noir även i vineriet brukar slå sig lite för bröstet och säga att det här, är, det här är någonting som är bra. Det här är jag duktig på det här visar också att jag eh, verkligen kan det här med vin. Eh, Bourgogne – jättespännande område. Man pratar om den här elegansen, subtila toner i både smak och doft. Eh, det har varit så att eh, några pinot noir-viner var lite överextraherade för eh, tio, kanske fem år sedan. Att man lät Eh, vinmusten ligga i skalkontakt lite för länge och då får man ett mycket mörkare pinotvin eh, Pinot och en lite annorlunda smak och då liksom kliver man bort från den här elegansen. Men numera än alla jobbar med Pinot Noir då vill man göra ett elegant vin. Jag kommer ihåg en gång när jag var på eh, Nya Zeeland. Jag gjorde en vinresa i flera veckors tid. Jag åkte från Nordön till Sydön och upptäckte väldigt mycket nytt. Och så upptäckte jag då att de eh, är väldigt förtjusta i att göra pinot noir. Jag var i ett område som hette Martinborough eh, på södra delen av Nordön och pratade lite med dem. Och Sen så kom vi in på det här med pinot noir och karaktärer och så vidare. Och så frågade jag, vad är skillnaden mellan era pinot noir-viner och till exempel de viner som de gör i Central Otago, alltså i södra delen av syden? Då fnyste de lite och så sa att ah, vinerna där de smakar ju bara jordgubbar. Okej, okay, tänkte jag. Eh, en vecka senare så var jag just i Central Otago och provade viner. Fantastiska pinot noir-viner. Så frågade jag dem samma sak. Vad är skillnaden mellan era pinot noir-viner och de pinot noir-viner som man gör i Martinborough? Tittade de på mig så sa de att eh, vinerna där de smakar ju bara jordgubbar. Så att så där kan det vara. Va? Men samtidigt så ska man ju komma ihåg att eh, det är ju olika smaker också jordgubbar. Vi har ju unga, lite omogna till friska, till sent skördade och nästan lite övermogna. Så att Vi har ett ganska stort spann där också. Och Det här är viktigt när vi pratar pinot noir. Kolla glaset där. Det här är ett klassiskt pinot noir-glas. Fantastiskt. Och det får ju verkligen doften att blomma ut. så att säga. Och det du behöver den göra, för att det här är en delikat historia. Här hittar vi då jättefin fruktighet, det är fräschör. Det är nästan svensk midsommar. Och så känner man den här fina, fina jordgubbstonen som är fantastiskt charmerande. I smak fräscht, riktigt friskt. Elegant, bra balans, bra syra så man blir lite småhungrig. Och i eftersmaken väldigt väldigt mycket jordgubbar. Och det här är delikat. Va? Det är liksom inget godis, eller någonting, utan det är väldigt väldigt snyggt paketerat. Eh, Pinot Noir är som sagt en, en sån här druva som många älskar att jobba med men kanske inte alla riktigt klarar av. Men, men det, kan, det kan vara en tidsfråga. det vet vi inte. Nya världen, alltså de länder utanför Europa, gjorde en liten annan stil tidigare. som jag var inne på. Det var lite överextraherat, det var mörkt, och då fick man också en liten sån här strävhet i vinerna. Och det ska man vara riktigt försiktig med. Att, eh, Pinot Noir det ska vara mer elegant. Det ska vara mjukt, det ska ha en hög syra. Men kommer den här strävheten till, då blir det lite obalans. Och Det här är rätt kul, också, för eh, pinot noir och mat kan ju bli hur lyckat som helst. Man pratar gärna om lätta kötträtter, man pratar om fågel, man pratar om vaktel den typen. men det funkar lika bra till eh, kyckling, så det behöver vi inte vara oroliga för. Själv tar jag gärna en riktigt bra pinot noir till en på paella. Det tycker jag funkar fantastiskt bra. Och då kan den här jordgubbssötman som finns i vinet möta den lilla sötaktiga tonen i saffran. Att vi hittar jordgubb i både smak och doft i vissa viner är alltså inga konstigheter. Så nu vet du det.